Det här är en bok. Det här är en penna. Det här är en tavla. Det här är en matta. Det här är en bil. Det här är inte en bil. Det här är ett tåg. Det här är en cykel. Det här är ett flygplan. Det här är en blomma. Det här är inte en blomma. Det här är ett träd. Det här är en pojke. Är det här en flicka? Ja, det är en flicka. Är det här en dörr? Ja, det är en dörr. Är det här också en dörr? Nej, det är inte en dörr. Det är ett fönster. Det här är ett bröd. Det här är en smörgås. Är det här ett äpple? Ja, det är ett äpple. Är det här också ett äpple? Nej, det är inte ett äpple. Det är ett bär.